Hej allesammans och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Idag är det ytterligare en dag på min hudvårdsvecka. Och idag ska vi hoppa in i ett ämne som jag tror kan vara lite känsligt. Och det är hudvårdsmisstag som du måste sluta med. Jag vill också verkligen säga att det här är en ganska rolig video tycker jag. Ni brukar gilla när jag gör lite mer negativa videor. Och det här är verkligen en negativ video. Jag vill också säga att jag inte är utbildad inom hudvård, men det är ett av mina största intressen. Jag är utbildad makeupartist och jag håller på med väldigt mycket olika människors ansikten varje dag. Så ta det bara i consideration. Jag håller på en ansiktsmask för dagens video. Och det här är The Hemp Mask från Body Shop. Det här är deras nyaste Overnight Nourishing Rescue Mask. Och jag lägger på, jag brukar gilla att lägga på ett ganska tjockt lager och gå och torka bort den. Inte tvätta bort den utan torka bort den när jag är färdig. Så idag ska vi alltså prata om väldigt mycket negativa saker. Så ta det här på med en nypa salt. Och sen tycker jag att vi direkt hoppar in. Och om ni undrar om jag kikar lite på min telefon emellanåt, så är det bara för att jag har skrivit lite stödanteckningar. Den första grejen som jag tycker att ni allihopa ska sluta med direkt och aldrig mera röra när det kommer till hudvård är kokosolja. Ni borde sluta. Jag vet att kokosolja har varit jättepopulärt att ta i håret och maska, och man ska ta bort smink och man ska använda det med sin hudvård. You name it, där är det. Och kokosolja är en väldigt, väldigt populär grej. Alltså det är någonting som vi har snackat om väldigt mycket inom skönhetsbranschen i flera år. Och jag vet att det är många som svär för det. Men sanningen är att jag tycker att kokosolja, eller inte jag tycker, kokosolja är alldeles för, molekylerna är alldeles för stora för att faktiskt göra någonting med huden. Det finns inte heller någonting som återfuktar någonting. Utan det en kokosolja gör är att smörja huden så att det känns bättre. Men det inte egentligen är något bättre. Sen är det också så att många tänker då, men jag använder kokosolja för att ta bort smink, det tar bort allting, och sen rengör jag ansiktet i nästa steg. Jag håller inte med. Ett, jag som använder väldigt mycket smink väldigt ofta tycker inte att kokosolja tar bort allting. Det tar inte bort vattenfast mascara, det tar inte bort vattenfasta eyeliner och så vidare. Och då är jag så här, om det inte tar bort allting, alltså hade det varit den bästa oljan någonsin, den hade löst upp allting, rubbet vi kör, ja, då hade jag förstått om du använder den, men det gör den inte. Och även om jag går in med en ordentlig rengöring efteråt, så tyvärr tycker jag att det lämnar en hinna. Och det är liksom, det blir verkligen en hinna som ligger på huden som är svårt att få bort. Och därför är det också precis på samma sätt när du går in, säg att du använder den som rengöring eller du tar bort mascara och glow. Sen när du kommer med dina dyra serum och toners och essens och allt vad det nu kan vara, då liksom ligger kokosoljan som ett lager och gör att alla de här dyra grejerna som du gör för att ta hand om din hud inte längre verkar. Så kokosolja är det första som jag tycker att allihopa borde sluta med. Och jag vet att det är jättemånga som kommer att skriva, ja men jag älskar kokosolja, jag håller inte med. Det finns andra oljor om man vill använda oljor i sin hudvårdsrutin. Nyponrosolja tycker jag om, jag gillar också mandelolja. Och så det finns oljor som man kan använda. Jag gillar bara inte kokosolja. En annan, nästa grej liksom, som är pest, ni får inte, jag förstår inte att influencers, märken etc. promotar det här, för det är det sjukaste. Och det är verkligen det sjukaste på den här listan. Och det är dermaroller, eller valfri skin roller. Ni vet, en sån här liten roller med nålar på. Alltså, jag kan säga det här en enda gång och jag ballar, för ni kan inte säga emot mig, för det är bara så här det är. Du skadar huden, du använder vassa nålar, skadar huden, du har ingen aning om. Det är så här, nålen är 0, något eller 1, något millimeter, men du har ingen aning om hur ditt tryck är. Det finns en anledning till varför såna här typer av derma roller, chopola chopola, är hos auktoriserade hudterapeuter eller hudläkare eller whatever. För att du vet inte vad du gör med huden, och det förstör så himla mycket. Du kan fucka upp din hudbarriär, det som skyddar huden alltså, alltså på lång sikt, över lång period. Och ni är såhär, jag vill få bort akne etc etc. Nej, gå till en professionell människa. Använd inte under några som helst, alltså då menar jag några som helst anledningar, en dermaroller hemma. Om ni inte har gått och sen auktoriserad grej som säger att du kan göra så här och så här. För att det är liksom, du kan skada din hud, inte bara, och det hjälper inte, det händer ingenting, utan du kan skada huden så mycket att du kanske får liksom skador på huden. Alltså
verkligen skador. Och när vi pratar om skador på huden så kommer vi till nästa sak som jag är fruktansvärt emot, av den anledningen att det är alldeles alldeles för lättillgängligt och alldeles alldeles för lätt att bara, åh, en ansiktsmask. Och det är The Ordinary, nu ska vi se exakt vad den heter, The Ordinary Direct Acids AHA 30 plus BHA 2% Peeling Solution, aka blodmasken. Blodmasken är skitpopulär på TikTok, på Instagram, överallt, och har varit i flera år. Och det här är en väldigt, väldigt hög syramask som jag inte rekommenderar till någon människa som inte vet vad de gör. Och det här gäller egentligen syror, punkt. Att syra med saker tycker jag är jättebra, jag gör det själv, jag rekommenderar det ofta. Men vi snackar, syror kan kuka ur din hudbarriär så mycket att du, alltså, skadan, och du kan bränna din hud, du kan fritera den rakt upp och ner, alltså. Du kan skada den på så sjukt, sjukt, sjukt sätt att du borde inte hålla på. Och folk är så här, ja men, säljs ju på H&M, säljs på apoteket, säljs whatever. Ja men vet vad du gör, och det här gäller alla syror. Det är bara just att blodmasken ifrån The Ordinary är ett så extremt fall. Att den är så himla populär, den är lätt att få tag i, den är billig och den ser cool ut. Och sen är folk såhär, åh, det sticker lite. Och de bara, gud vad exfolierad jag är. Ja det är du, dina skador kommer komma sen. Speciellt i kombination med att man inte använder en annan typ av produkt som jag kommer gå över till. Jag kan hoppa dit direkt när vi hoppar från syror till nästa grej. Och det är människor som skiter i solskydd. Solskydd är den viktigaste delen i din och alla människor, oavsett hudton etc, hudtyp etc, allt sånt. Det är det viktigaste steget i din hudvårdsrutin. Det spelar ingen roll hur mycket eller hur lite du är ute i solen. Jag ligger inte solär. Det spelar ingen roll. Vi alltså lever i en tid där allting är uppfackat. Vi får sjukt mycket UV-strålar och massa saker som kan skada våran hud. Och det som faktiskt skadar våran hud mest, som gör oss rynkiga, torra etc, det är solskador, det är det som ger oss pigmentförändringar etc. Så det du mest kan förebygga, göra mest liksom, som gör mest i din rutin, är ett solskydd. Och produkter som förra saken då, som jag pratade om med BHA och AHA, det är ju att det gör all typ av exfoliering som BHA och AHA är, det gör din hud solkänslig. Det gäller även mot fysiska, alltså tänk att du har socker typ, eller kaffe, whatever, inte kanske jättebra, men och skrubbar över huden, så gör du fortfarande huden mer solkänslig. Och det här är ingenting som, du är inte bara solkänslig så här, åh, nu har jag exfolierat, vid lunch så är det nog lugnt, utan du är extra solkänslig jämt. Så att de här grejerna som du gör med din hud gör bara saker värre, speciellt i kombination då med att du skippar solskyddsfaktor. Så SPF är mitt absolut bästa tips när det kommer till hudvård. Jag kommer tjata om det antagligen i varje video den här veckan, för att det är så extremt viktigt att ha solskydd. Och vi snackar jämt, den enda gången du inte ska ha solskydd är när du går och lägger dig i sängen. Så är det bara, om du vill skydda din hud, det vill säga. Det är ingen som tvingar dig liksom. Nästa sak som är helt orelaterad till det här, som jag inte står ut med, är sminkservetter. Jag använder sminkservetter också, missförstå mig inte, jag vill verkligen säga det. Och jag badgar inte på någon, jag tror bara att jag vill gärna förklara det här. För det här är en grej som jag tror att alldeles för många använder på alldeles för mycket fel sätt. För det första så är sminkservetter skit mot miljön. Och då tänker ni, ja men jag använder sminkservetter som inte har någon plast etc. Men alltså hela produktionskedjan att du ska tillbringa, alltså även om till exempel själva servetterna, till exempel du kan slänga dem på komposten och de ruttnar, så hela produktionskedjan extremt extremt fel. Och jag vet att det är folk som kommer att hugga bara, men gud, hur kan du prata om miljön när vi snackar så här mycket konsumtion? Och jag förstår det, men den här delen med sminkservetter är, alltså det är den största källan till att folk tar bort sitt smink. Jag kan inte ens tänka mig hur många sminkservetter som går åt varje år världen över. Även bara i Sverige liksom, så är det så sjuka mängder. Och sminkservetter är hårt mot huden, du måste dra. Och det gör helt enkelt att du gör slitskador på huden, för att du kommer bli rynkigare och torrare och få andra förändringar i huden för att du inte är snäll mot huden. Och det är också basically tvålservetter
som du lägger på huden och inte sköljer av, eller oftast inte i alla fall. Och du är väldigt väldigt slitsam mot huden, så sminkservetter är överlag någonting som jag tycker att ni ska skippa helt. Det finns ingen anledning till att använda sminkservetter. Det finns extremt mycket snälla och snabba sminkservetter, eller rengöringar menar jag, på marknaden, att ni inte borde bry er om det. Sen vill jag dock säga verkligen att det finns ett tillfälle för sminkservetter. Jag gillar att ha det när vi är iväg och reser etc. Jag ser bara till att köpa sådana som är ordentligt våta, som man kan lägga och verkligen lösa upp saker så att jag slipper att gnugga. Alltså det finns gånger definitivt, vi har varit och kampat några gånger. Det är ingenting vi gör på en daglig basis direkt, men då till exempel sådana gånger skitbra att ha sminkservetter. Men ärligt talat, skippa det. Det är inget bra för huden, det är väldigt väldigt dyrt för er. Köp en rengöring. Och då är det många som säger ah, då går vi över till nästa grej. Och det är, då använder jag istället ett micellärvatten. Och som ni ser har jag ett micellärvatten här, jag älskar micellärvatten. Det som jag vill säga med det är, och för er som inte vet vad det är, så är det alltså ett vatten som har tvål i sig helt enkelt, som du kan tvätta bort smink på. Oftast i kombination, nu har jag ingen sån här, jag tog bara den här för att den här stod här nedan för mig. Det är alltså en bomullsrondell som du oftast tar, lägger på och sveper av smink på. Super effektivt, ta bort smink. Inte dumt om du bara är försiktig. Sätt det mot ögonen, låt det verka, svep försiktigt bort utan att gnugga en massa. Då är micellärvatten jätte jätte effektivt och funkar jättebra. Men det är samma sak här som med sminkservetter. Tvätta ansiktet efteråt, för det här är tvål. Låt inte tvålen ligga på ditt ansikte varje dag eller över nätterna och sånt, för att du har tvättat bort sminket eller tvättat ansiktet på morgonen. Utan se till att verkligen tvätta ansiktet efteråt. Och det är jätte jätteviktigt, för det är tvål. Och sen är det också, jag tänkte bara säga det också, att micellärvatten är ju faktiskt inte en toner. Det är många som brukar säga det, med vatten som vatten. Ett micellärvatten är en rengöring. Ett ansiktsvatten eller en toner är just det, ett ansiktsvatten eller ett toner. Och det är nästan allting som jag tänkte att vi skulle prata om. Det sista som jag bara vill säga, jag skulle ha tagit med en för att visa, men jag vill bara ge ett jättelitet tips som jag tror att många glömmer bort, speciellt när man tittar mycket på Instagram och så, för folk gör så mycket bus. Och det är helt enkelt att när ni använder pipetter både i smink och hudvård, lägg inte pipetterna mot era ansikten hörni. Lova mig det. För det finns en alltid varför med pipetter. Ta upp dem, spruta i handen så och på ansiktet. För att annars kommer ni att få in bakterier och sånt i era serum och sånt. Och ni vill inte att dyra dyra serum, för serum är inte billigt, ska gå åt pipsvängen för att ni har mucklat in basilusker i det. Tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte att det var roligt. Det är alltid kul att vara lite negativ tycker jag emellanåt. Har ni några som helst frågor, tankar etc här nere, håll tonen snälla rara, annars kommer jag bara ta bort kommentarer. Vi har alla hoppa olika åsikter. Jag är inte utbildad, ni får ha andra åsikter, men håll tonen fin i kommentarsfältet. Ha en jättefin dag och sen syns vi nästa video här i min hudvårdsvecka. Hejdå!